Välkomna till Walter är död. Vad fan, Andreas, du döda mig. Vet. Det är ännu ett avsnitt av Dunderspelare testar GTA. Eller? Gör vi? Ja, det gör vi. Ja, och så har vi gästen Kalle som är väldigt återkommande gäst. Jag tror det är den mest återkommande gästen någonsin. Alltså. Ja. Hur mycket man försöker så han alltid här. Ja. Det här är min cam och det här är Andreas cam. Och vad ska vi göra idag? Vi har ingen aning. Vi ska bara latcha runt lite. Vi ska testa. Jag ser ju en motorcykel där borta som jag vill ha. Den är ju min. Är det din? Ja, det är min. Tough luck, bitch. Nej! Tror du inte att jag kan spela det här spelet, eller? Vad gör du? Jag sköt ihjäl dig. Ja, men vad fan. Jag fick 145 dollars. Då får jag ringa efter min motorcykel också. Ja, ring din motorcykel så är vi motorcykelvännerna. Ja, motorcykelvännerna. Det är det jag vill vara med dig. När jag träffade Andreas för första gången så tänkte jag bara, fan, det där är min motorcykelvän i GTA som släpps om typ 10 år. Ja, precis. Min motorcykelvän. Ja. Va, Kalle har ju en sån där. Kalle har ju en superhoj. En dirt. Ska vi alla köra? Jag hämtar min. Vänta, jag hämtar min nu. Ja. Den borde spana här någonstans snart, tror jag. Och då blir vi ju motorcykelvänner. Moppecykelvännerna. Och ännu en gång, det här är inte den vanliga GTA-serien. Vi håller på att fixa så att Adrian också kan spela GTA till PC. Och då kommer den vanliga GTA-serien dra igång, men med en ny människa som heter Andreas också. Eller hur, Andreas? Ja, så kommer det bli. Vem följer vem? Alla följer för alla just nu. Jag tycker vi kör åt det hållet som Kalle och jag tittar åt. Vänta. Okej, mot trafiken. Ska vi bara köra så snabbt vi bara kan? Den som klarar sig längst vinner. Ja. Ja, vi kör nu då. Ja, okay. Kalle, det får inte vara du som klarar sig längst, för vi har ingen cam på dig. Du måste dö först. Ja, okej. Kalle, du måste dö. Nej. Först. Nej, jag kör någonstans i mitten och låtsas på att jag alltid är i mitten. Jag ligger sist för andra vinkens skull. Nej! Aha, Walter ute. Ja, då är det Kalle kvar då. Vi kan köra att vi räknar krockar helt enkelt. Okej. Okay. Ja, det är de som förlorar, vill säga. Nej, vadå? Förlorar du fortfarande ville vara med? Det är en bok som jag ska skriva. Den handlar om Walter när han kör motorcykel i GTA. Andreas, vad tycker du om min nya rap-signum och det där? Det låter som en rappare. Ja, tack. Är det bara jag kvar, eller? Nej, Kalle är bakom mig. Jag är lite långsam. Nej! Jag antar att du krockar igen. Ja, men du vet ju att jag är från dig nu då. Nej. Fuck off. Va? Vart är ens min motorcykel? Ni har så kul utan mig, grabbar. Hur kan ni ens? Jag har det skitroligt utan dig. Men du ska ju kunna dela mot proximity mines, Andreas. Ja, försök smälla dem på mig då. Försök. Jag säger bara, försök. Jag säger ut en och då är klar. Okay, jag ja, det. Så gulligt att du testade överhuvudtaget. Så gulligt. Nej! Mannen som förstör tävlingar. Jag tror vi har en vinnare här. Och det jag tror vi har en polis här. Nej, nej, Andreas. Förlåt, Kalle, jag råkar ge priset till dig. Är du så du kan ge det till mig? Jag puskar ju. Nej, kan jag få tillbaka det här? Nej, jag vet att du. Nej, jag skulle ta ett annat pris. Kalle, jag vet hur du känner om Andreas. Alltså, att du visar mig kniven du hade slipat tidigare. Det är min mot. Ja, och du sa Andreas hals? Frågetecken, sa du bara. Och jag bara, va? Vad menar du? Du vet vad jag menar. Men vad fan var det? Jag har ju den roligaste bilen någonsin. Jag vet inte varför den är så rolig, men jag fixade den. Och vad sägs om ni hittar ett sätt att hoppa upp i flaket på den här? Ja, det blir svårt, Walter. Jag vet inte om det blir svårt, Andreas. Om jag ställer mig vid den här. Jag har ju redigerat typ om man säger så. Nej. Ja, men det där blir lätt. Vänta, nej, du skulle ha legat kvar. Då hade jag kunnat köpa. Men vad dum jag är. Det måste jag göra. Det är gången det lyckas ordentligt. Ja, så. Jag kvar nu. Nej! Vänta. Fånga mig. Nej, vänta. Okej, vi försöker igen. Den är verkligen gjord för att det är så, som den här clownen. Har ni sett Scooby-Doo och Landlappen? Nej. det har jag faktiskt gjort. Du har sett en crossover. Visst är den bra? Det är skit. Ja, och det bästa är att han heter Läderlappen också. Alltså i översättningen. Läderlappen! Det är det där med det där huset som vänds upp och ner. Om ni tittar och har sett det, säg till. Nu, jag vänder upp. Det här var ju ett lätt sätt att... Men!
Men att vi inte har tänkt på det innan. Åh, Andreas, du vet att du har ju redigerat GTA-delarna. Ja, du vet hur vi har haft problem med det där innan. Jag har haft problem. Det är det jag säger. Så kommer jag här och bara löser problemet efter att ha sett och analyserat. Ja. Nu har vi Andreas här i vår... Vad fan, vad ska vi göra nu då? Ja, jag vet inte. Det är, tack för oss. Nu har vi ju uppnått. Ja, nu har vi uppnått det ultimata. Nu har du testat PC. Det finns inget mer kvar. Hur mår du där, Andreas? Nej, det går jättebra. Alltså, jag klarar mig utan problem. Va? Säger jag. Okej, men ska vi åka lite hopp då? Ja, men vi åker lite hopp så ser vi om jag kan hitta mig kvar. Jag var ju efterlyst av polisen, men nu är jag inte det längre. Ja. Vi ska väl lösa det då? Jag åker runt där. Det finns inte så mycket att göra där, tror jag. Nej, jag försöker en halfpipe. Nej, det går inte. Upp. Vänta, jag kan stegra. Oh. Nej. Jag hoppas jag ligger kvar. Nej, jag dog. Ja. Min motorcykel mördade mig. Det var ju för sig det jag trodde skulle hända. Ja, nej, det fick jag för att jag var ett arsel mot Kalle. Ja, shit. Det var så. Jag har fortfarande din motorcykel kvar här dock. Ja, jag vet. Så vill du ha den någon gång så kan du ta tillbaka den. Så kan jag ringa Walter så kommer han med den. Mm. Den ryker lite lätt, men du vet. Ja, men det är så, coolt. Så det är så det fungerar. Coolt. Det innebär att den är going, liksom. Ja, det är häftigt. Precis. Den är outgoing. Avgasen är liksom neddragen hela tiden. Alltså, den är redo. Ja, it's det betyder att den släpper ut mycket giftigt avfall. Ja. Och det är bra. Och det är bra för naturen. Vad ska vi göra nu då? Oj. Oj. Jag körde på det här riktigt staket. Det var lite va, där är ju en snubbe som sköt Kalle. Va? Vad fan vill han? Jag slår honom nu. Jag kommer! Stoppar, jävlar. Ja, jag kommer med din motorcykel! Jag kommer med din motorcykel här. Ja, med min motorcykel! Ah, okej, okay, så här. Nej, så. Du körde på mig istället. Ja, men det går lika bra. Ja, om jag säger så här. Jag visste inte att de här var fysik. Kolla! Ser du, vad heter det, rören? De rör på sig. Ja, jag ser det. Det var häftigt. Ge mig tillträde till en bil. Nej, aldrig. Jag ska fan para mig med de här rören. Hej, jag might be para. Nej! Jaha, det var bara, jag tror det var ett stup här. Jag vet inte varför de skulle ha haft ett stup. Rakt in, vad heter det? Byggarbetsplats. Det heter ju byggarbetsplats, jag har aldrig lärt mig det i skolan. Nej, det borde man ju fått lära sig. Det här är en byggarbetsplats. Istället fick man lära sig kossans EMU. Ja, jo. Kossan säger, vad säger grisar verkligen? Nuff, nuff, nuff. Låter säger, det? De säger uff. Säger katter? Mu? Nej, det gör de. Nej, de säger kukar. Andreas, nu lärde dig inte helt rätt. Du fick inte full pott på provet där, va? Nej, jag fick kuk eller ku på gässen. Jag kommer ändå. Alltså... Jag känner mig lite kränkt här. Jag har en däck i huvudet. Jag känner mig träffad alltså. Hej San Andrea. Ah, där flög Walter iväg. Ja. Jag är fortfarande kapt efter min. Men vad, vem dödade mig då? Du sprang in i en lastbil och tog. Det är kul. Och där dog jag också. Det där måste ha varit den roligaste döden jag har sett. Walter springer in i kanten på lastbilen och bara kollapsar. Och får jag sen, vad var det som dödade mig? Jag såg en stor skugga, som om det var ett plan som flög över, men jag ser ingen plan. Jag har en plan. Åh, Andreas, det är därför jag gifter dig med dig! Det gör du ju inte. Nej, jag sa nej. Det gör du ju inte. Andreas gick ner på knä och då sparkade jag honom i ansiktet när jag fick chansen. Istället. Shit, nu når jag. Nu kör jag. Boof! Han bara, men marriage, holy matrimony! Nej, Andreas. Shit, polisen körde på mig. Helvete. Det går ju inte, alltså den här är ju, man måste ju ta den här vägen för att komma upp. Ja, måste gå via motorhuvudet. Den här är, det här en ny sort, för den här har jag inte sett förut, tror jag. Ja, ska ni hoppa in i den där då? Ja, jag står så bra här. Så drar vi på oss polisen här i slutet och sen dör vi. Kalle som Englands drottning vinkar. Hallå, Kalle, hallå. Du bara står helt stel där uppe. Ja, alltså, hallå undersåtar. Hallå, hej hej. Åh, de har, vänta. Det är en pickup truck. Går du att stå i den? Hur bra står ni ifall jag kör så här då? Nej. Oh, jag klarade det. Nej. Jag typ gick över. Det var bekvämt för Kalle. Men hur bra kan ni stå i den där pickup trucken, undrar jag? I den där? Ja. Det där känns inte, jag tar väl reda på.
Han känns inte stabil. Alltså, det känns som här, han bakom kommer flyga av. Ja, jag tror det också. Det är så jävla dåligt. Nej! Jag förstår inte riktigt varför det fungerar på det viset. Ni stod uppe på en liten kant innan och hade jävla klisterskor. Ni kanske hade det där klistret från den där Pippi-episoden, tänkte jag säga. På den Pippi-filmen. Nej, vad fan heter det? Kalasklister är det eller någonting bara? Nej, 3000 bounty fick jag på mig. Ni ska fan inte döda mig! Oh, bort den! Bort Kalle! Nej! Nej, Kalle! Nej! Nej, va? Ja, du missade mig. Oh. Varför fick jag en 3000 bounty? Nej! Yes! Oh, vad använder du? Rocket launcher. Ah, fegis. Ja, jag tänkte så här, ett skott kostar 1500, din 3000 bounty. Jag vinner 1500. Du satt och gjorde lite bokföring där. Ja, jag gjorde min bokföring samtidigt och så skickade den till våra revisor. Och han bara, ja, det här vinner du på. Ja. Här, om du använder en raket så kan du köpa två, så du vinner en raket. Wow. Ekonomi. Ekonomi är coolt. Fast sen var jag skjuten av en polis. Jag måste ge igen. Det är bara det jag måste. Alltså, det är inget personligt. Det är inget personligt. Jag måste. Nej. Nu är det min bil. Och nu är det personligt. Nu är det personligt. Ja, jag måste döda Andreas en gång. Jag förstår inte varför jag fick en mental state level när du uppenbarligen började köra på mig. För att jag var söt. Jag var så kawaii. Nej. Jävla kawaii. Ja, du var cowboy och jag var kawaii. Och Kalle var cowboy. Oh, wow, shit. Varför har de gjort så att man, det ser ut som man kan gå in där? Jag blir så sur. Jag är fett sugoi. Nej! Oj, fan! Vad gör jag du? Jag ville bara på dig så att inte du skulle kunna döda mig. Andreas, världens sämsta hitman. Kommer till biografen. Ja, ah, det gick... Ja, nej, det blev direkt till DVD. Disney-DVD är det. Disney-DVD är det. Världens sämsta hitman, direkt till Disney-DVD. Ja. Vad är det här för någonting? Vad gör du, Kalle? Försöker du döda mig? Nej, target vehicle! Ska vi... Jag ska döda dig en gång, Andreas. Men sen avslutar vi den här delen. Och sen tar vi den där jävla target vehicle. Vad sägs om det? Ja, det kan väl jag. Vart är du, Andreas? Kom hit. Ja, jag vet att du försöker döda mig, så... Jag bara lite latchulaj, man. Too easy! Too easy! Too easy! Too easy! Too easy! Nej, too easy! Nej! Too easy! Yes! Du kan så easy 10 gånger och sen ta den. Yes! Too easy, Kalle! Too easy! Too easy, Kalle. Ja, men du, Kalle, du glömde en sak. Too fucking easy, Kalle. Nej! Jag vet inte vad som... Nej! Nej! Sprängdes jag sen? Ja, jag körde över dig. Sprängdes du också? Ja. Hur valt det ligger. Åh, oh, jag dödade dig! Ja, oh, det var snyggt. Jag hade en granat när jag ramlade, det var därför. Ja, det ska man ha nästa gång när man ramlar sådär pinsamt. Åh, oh, nej, alla skrattar. Tur att jag har en granat. Det är lite koll över det, bara så du vet. Är det? Ja, det är det. Ja, okej. Okay. Jag tyckte det var lite Battlefield. Ja, vi syns i nästa del av vi testar GTA, för vi har aldrig kört det förut. Hej då. Hej då. Bye-bye.